Hello, here we are, just to us, just to. I'm just his us. Yeah, and we're here in Sweden to record our new video. Yes. It's a kind of Backstreet Boy cover, but with a new touch. Did you know the 2009 sense? And I don't know if you heard it before, but it goes like this. Everybody, yeah, rock your body, yeah. Yeah. Something like that. Yes. See you on Globen. See you on MTV. Yeah. Yeah. Rock on. Vem jag är? Mattias Björling. Makeupartist, hårstylist och frisör. Nice. Mm. Och du är? Maria Kfjöre, makeupartist, nagelteknolog, hudterapeut och allt sånt där kul. Och vad gör ni här? Ja, vad ser du ut som? Ja. Där är bajs. Nej. Nej. Hej, nu är vi mitt igång med full gå fart och jag spelar in våran musikvideo till Husvagn. Som ni ser så håller vi på roddar här. Som 17. Vi tar ett litet varv här. Som ni ser är det en tvåvåningshusvagn. Vi har spelat in i 2 dagar nu. Och vi ska skjuta en av de sista scenerna. Vi ska se vilken sjuk jävla camping det här är. Alltså. Här ser vi allt folk som ska med. Och ja, det är helt galet. Discovärlden har förändrats. Det är inga lågbudgetproduktioner längre. Står här uppe med hela bandet, eller bandet, vad heter det? Statistgänget. Det är statisterna. Statisterna. Hej, hej. Vi håller på att spela en musikvideo och hej, hej. Vem var det som kasta? Var det du som kasta? Nej, jag kan inte. Kom! Var det du som kasta? Nej. Kom ner. Hej allihopa. Jag skulle tacka min mamma. Ja, du ska. Min pappa. Det är det som ger sommar till det jag älskar mest.